tidigare i Big Brother. Och den som alltså har minst röster ikväll. Det är Tom. Det är ett oerhört överraskande resultat. Det är Samuel. Ha? Så what? Oh my god. Alla måste ha. Alla. Det ses för det. Det är ingen fara. Jag tror det. Nej, men det är helt okej. Det börjar bli jävligt tajt. Vem trodde för 4 månader sedan att Rickard skulle sitta och grina över en bisexuell colombianer? Jag är den som är rakast, ärligast och är mest mig själv här inne. Och det är inte för att jag vill verka vara så jävla självsäker. För att ingen kan vara 100% på någonting. Men jag känner att jag har jävligt bra odds här inne. När folk säger att jag förtjänar att vinna för jag är den ensamma av mig själv. Vet du vad? Kyss mig rabba, så då får du bara drita och dra på. Då förtjänar du fan inte att vinna. Big Brother ikväll. När en person kan sitta och säga att jag är den ensamma som förtjänar att vinna för jag är den ensamma som är mig själv. Då det syns jag blir på dröjt då. Alltså grejen är den, om man väl är känd och offentlig så kan man ju inte gå ut på puben och dra en flaska i en killes huvud längre. Det där får du heller inte göra. Det gör man bara på toaletten. Man kallar sig bara på toaletten. Vad var jag för en idiot? Men jag hade glatt kört över med amerikanerna. Alltså, vet du vad jag tänkte när jag var, nu när jag gick upp här? Är det natt eller är det morgon? Det är morgon. Det är morgon, va? Ja. Oh, du såg jätteförvirrad ut. Jag är så full fortfarande. Det är bra. Jag älskar Robin. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to more than I can be. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more. Vi får låna dig in i natt. Hur är det inte somna? Och du vet, det är korv där. Korv? Ja. Och då? Bajskorv. Vad snackar du om? Ja, varför går du och lägger dig där? Jag kunde inte somna, alltså. Ja, nej. Vad är det som är fel då? Jag kunde inte sova. Varför inte? Jag vet inte. Är det konstigt det? Du har inte blivit bög. Det är inte något du vill förtälja. Förtälja? Vadå bög? Vad snackar du om? Ja, tur med bögen. Nej. Då är du mer bögen än vad jag är. Det är det. Är väl det. Du hånglar med killar. Jag ska visa. Jag kan göra mycket rart, men bög. Nej, inte. Det är alltså det är du har bög där och du har Rickard där. Ja. Ja, och så har vi bög där och så har vi Danne där. Oh my. Längre bort. Fy jävla idiot. Oh shit.
Det är dags för nominering. Linn är immun på grund av förra veckans uppdrag. Två röster till Anna. För att hon är högljudd och jobbig. Och så lägger en röst till, till Jessica. Jag kommer inte så bra överens med henne. Och då kan jag lika bra ge min ena röst till henne. För jag kommer bättre överens med de andra. Vi saknar Samuel. Vad ska du suga på nu då? Jag har ingen aning. Jag kommer bara suga på mig själv. Jag får suga på Linn och mysa med henne. Och på Rickard. Nej. Jag var skoj. Tvungen att ropa på hjälp igår liksom. Men ljus var borta så jag fick panik. Nej. Sen så fick jag ropa på hjälp. Då är det fan ingen lek. Det var farlig. Åh herregud. Mm, du vet att vi har gjort ett kodsystem för att när du kommer så... Fuck you. Du, jag har sikrat 100 dagar. Sitta ett jävla hus i 100 dagar. Ja. Men att vinna då, jag tror så lite. Det är som om vi ska sitta 6 stycken i finalen då. Mm. Så är alltså chansen för att vinna då. Tänk att bara vara i finalen, skönt. Ja. För då har du gjort allting. Ja, inte sant? Men alltså går jag efter 100 dagar då? Nej, jag är inte missförnöjd alltså. Nej. Icke fan. Jag hade aldrig trodd att det skulle bli så länge. Nej. Aldrig. Jag hade inte en aning. Det... Jag vet inte. Så jag kom tillbaka och bara sikta in sig på att komma till slutet. Men alltså, det är ingenting vi kan göra åt. Det är inte det. Det är inte vår makt i det hela tatt. Nej. Jag får se. Annat än med nomineringar liksom. Man det... vet ju inte. Folk nu är jag helt jävla yra som vad folk tycker. Ja. Eftersom jag drog igår. Så nu har jag fan inte en aning alltså. Men det, jag alltså visst det är, alltså enda jag kan tänka mig är grunden är det där att han har varit så fram och tillbaka och det han sa om att han väntar ett barn till. Med hur för att det är säkert många jenter som har stört sig på. Ja, det tror jag. Och det. Men det är upp till dem. Ja. Men då ser man då hur lite som ska till. Ja. Egentligen för att de flesta trodde ju att han skulle sitta i finalen. Ja. Men jag tror det var flera kanske som fick sig en vecka då när han gick. Ja. Att kanske faktiskt ting inte är så jävla säkert som man trodde. Nej. Jag säger åker ut. Ja. Så ingen mer med det liksom. Nej, 100 dagar så är jag mer än förnöjd alltså. Hur många dagar är det? Hä? Hur många dagar är det? Det är väl 87 i dag. 87. Så jag kan gå ut på 100:e dagen. Det är coolt. Vem är 100 dagar är länge, alltså. Fy fan. Mm. Det känns gott ut det där, alltså. Nej, det är inte så gott. Det har varit vondt. Ganska. Hä? Ganska. Och du bara... Det var ju vondt. Precis så. Fikk du ikke vondt når det røret datt ned? Litt da? Når det var inne i røret. Altså, var det litt da? Ja. Blir du redd? Det var mest otekt. Ja. Men jeg skulle ikke se det. Nei, vet du det. Nei, jeg har to sterke. Tåren går til Anton. Når jeg var byggleder forrige uke, så fikk jeg vel egentlig se altså det der med samarbeidsvilje og sånn, det var egentlig ganske borte hos en mann som Anton, så det forvånet meg skikkelig mye, for at jeg trodde han hadde større samarbeidsvilje enn han hadde, men det hadde han ikke, han skulle bli fort ferdig, og
nekta å høre på andre og skulle høre bare på seg selv, og det er noe jeg som ikke holder i gruppe. Det holder bare ikke. Så Anton får toeren. Ah, ja, men det er ikke noe fare med det. Han overlever sikkert. Den andre eneren for Jessica. Jeg har ikke noe grunnlag for det egentlig, men hun er såpass sterk, så hun overlever garantert uansett. Så jeg liker det. Jeg liker Jessica veldig godt. Men hun overlever garantert. Så hun får eneren. Ja, 2 poeng til Jessica og 1 poeng til Robin. Jeg synes på en måte det skal bli kjedelig da, hvis at det blir sånn som alle sammen tror da. Og så synes jeg at det er andre som fortjener å vinne mer, faktisk. For å være helt ærlig. Greit nok å ikke bry seg om hva andre synes og sånn, men man kan ikke bare kjøre sitt eget løp og tråkke alle andre liksom, på alle andre hele tiden, liksom. Og ja, det er veldig fint sånn å tenke med det. Den her, hvor borste den da? Vil du ikke kysse den her, eller? Det lukter ostgratøy. Ja, men altså, jeg bakis ekkelighet. Fan, du skulle sett deg själv i morse. Jag hoppas de visar dig det. När du gick upp. När du gick upp och kissade. Åh, en lila. Nej, jag vet inte. Jag ser ut som en jävla... Jag vet inte, fan. Du kom så här. Du kom ut från... Så här, vi säger här, Don. Så sket och stänga Don, så bara... Typ trillar du in i väggen så här. Och så gick du verkligen mot väggen, typ i den här riktningen runt. Och fan, jag är på att dö. Jag gick och log för fan för mig själv när jag stod där. Ja, men du. Jag hade ju inte linser, jag såg ingenting. Nej, du såg så dum ut. Han är fortfarande full alltså. Ja, det sa hon. Det såg hon gå tillbaka. Jag är så full fortfarande. Jag mådde sjukt. Du bara, är det natt eller är det dag? Var det innan jag hade varit uppe? Jag vaknade klockan 8. Men grejen var den att när jag vaknade och kom upp och såg det städa, så trodde jag verkligen att det städade efter festen. Ja, så jag trodde det var natt när jag kom upp. Svinljust ute var det. Ja, men det såg inte utan linser. Ja, vad roligt. Nu kom jag på vad jag skrivit att jag ångrade det här inne. Att jag färgade håret svart så att jag slöt sönder håret. Jag förstörde mitt hår här inne. Det ångrar jag. Vadå ångra? Jag ångrar att jag färgade håret svart. För då hade jag inte behövt det här problemet med allt jävla tjafs med hår och skit. Sen ångrar jag mig att runka i sömnen, för det vill jag inte gjort. Varför ångrar du det för? Du har gjort det i sömnen. Det jag menar, jag har ingen lust att göra det i sömnen. Vad fan är det mer? Det är så jävla roligt. Jag skulle säga det. Jag har hört flickvänner bli så rätt hur det ser ut. Det ser inget roligt ut. Anna bara, jävla tufft. Det här är Anna. Så här lägger jag mig. Ja, vad jag har hört. Alltså jag har hört det två gånger. Visa. Okej, jag ligger så här. Jag ligger så här i säng. Och så hänger jag. Så här i sängen. Så bara. Ligger jag så här först så här. Och så bara vrider jag mig typ om så här. Så. Som en jävla liten grisunge. Har du gjort det sen då? Ja! Vet att du har gjort det sen? Ja, men jag och min flickvän, jag har fan 2 flickvänner som har sagt det. Vilken jävla grej alltså. För jag fattar det. Det här är Anton så... Sliter bort täcket. Det är så jag tror att jag kanske har gjort det. Sen bara DC++, Anton runkar. Ja, men jag tror typ att jag kan ha gjort det. Jag tror fan att jag kan BB Antons runk. Alltså nu blir det blir ju bara vanskeligare och vanskeligare. Det gör ju det. Jeg har tenkt å gi Jessica 2 poeng, og det først og fremst kommer av det at jeg synes på en måte ikke at, at når en person kan sitte og si da, at jeg er den eneste som fortjener å vinne, fordi jeg er den eneste som er meg selv, da det synes jeg blir for drøyt da. Så egentlig noe særlig mer grunnlag enn det har jeg ikke, men jeg synes det på en måte egentlig er nok da, til å gi henne 2 poeng. Og så gi Tommy 1 poeng, dels fordi han er ny, og dels fordi han er vel kanskje en av de som jeg sa, at han kan erte på seg en stein, og man kan bli litt irritert innimellom. Så da blir det 2 poeng til Jessica og 1 poeng til Tommy. Hva gjør du? Takk for. Takk for. Kunna på det? Du tycker att titta inte på jävla gris. Nej. Det är så jävla ytlig, det är helt löjligt. Kalla? Du är mycket ytlig än vad jag är. Det är paniken. Jo. Ser jag på mig? Ja.
Slutt. Vadå slut? Vadå? Vad ser på mig? Varför? Mm. Det. Mm. För det. Mm. Ja, 2 poäng till Karina, 1 poäng till Tommy. Han tycker jag är en jättesvår, negativ, fruktansvärd, hemsk människa. Och min syn på Karina, hon är världens snällaste, godaste tjej på alla sätt och vis, nästan. Men däremot så bollar hon Danne och Anton upp i luften och hon älskar att få deras uppmärksamhet. Och jag tycker om raka, ärliga människor som kan, alltså, säga vad de tycker. Och det kan verkligen inte Karina göra, så att hon sårar ju 2 killar i en smäll. Vad hon än gör liksom. Jag tycker inte om det. That's it. Så 2 poäng till Karina, 1 poäng till Tommy. De som fick flest poäng blev Jessica, Anna och Tommy. Man var så orolig, att de sa ju att det var varje gång, ja, det är ju ett överraskande, man bara shit, fan. Ja, så när hon öppnar konvoluten så bara resultatet är överraskande. Alla bara. Då eliminerade jag de jag trodde skulle gå. Tror du? Alltså de jag då trodde kunde gå. Ja. Då eliminerade jag dem, ja. För att det vill de, alltså de jag trodde var väl kanske de alla trodde. Ja. Någon av de, och då Da hadde det ikke vært så kanskje overraskende da, nei, men... for oss. Så da eliminerte jeg egentlig mange ganske fort da. Og da var det plutselig, da tenkte jeg plutselig på de som man aldri trodde skulle gå da. Og Samuel var jo en av dem, ja, liksom. Men det var ikke sånn, når man så Samuel, jeg bare kollet på han, jeg bare, what the... Så jeg bare, hæ? For det var ikke sånn, alle ble helt tystere, så bare, ja. Hva faen er det da? Skumt. Jag så blev så jävla känslig här inne alltså. Mm. För då var det så här, samtidigt som man sitter och spänner sig själv så åkte Samuel ut, då blev det som en chock, man bara fan nu då, jag släppte allting. Men det är sån man måste också, när man egentligen man är nödt till att vara lite grann egoistisk, ja. Även om man inte, alltså det är ju ett spel, men det är ett spel. Samtidigt som man lär känna folk här inne så att det blir så här. Och först och främst är det ju, alltså man vill ju gärna rädda sig själv först och främst. Mm. Det är ju, alltså det är ju, alltså... Men det är ju sån funkar man i naturen. Men man gör det. Men samtidigt så kan man känna mycket sympati till människor och alltså, ja, alltså, vara ödmjuk till massa vissa liksom. Så... Men alltså, också, visst är det ett människa man kommer gott överens med då, så ja. Är det klart det att det blir ju sånt som jag kom gott överens med både Therese och Gabby. Ja. Och de drog ju på rappen. Ja. Och det kändes ganska tungt i begynnelsen för att det var de på en måte jeg... Nu blir det så bare for man får kontakt med personer. Ikke sant? Og så når de da drar, så blir det liksom... Du føler deg litt på bar bakke da, egentlig, sånn helt i begynnelsen. Det kjennes så i går, så jeg hadde ingen lyst til å drikke eller noe i går, liksom. Nei, altså jeg tok noen sider, men... Altså, i begynnelsen da, vi supa jo som faen liksom, og drakk jo hver gang det var å drikke og sånn, men... Jeg har blitt litt lei det da, å sitte, altså bare sitte jeg, her. Jeg har redan trøtt meg, det blir samme sak hver gang, det er det som er så tråkig. Ja. Og annars er det lugnt, altså. Och det har jag tröttnat lite på det då. Mm. Så då ger jag det heller bort liksom. Ja. För när det inte ger mig något så hej, gick det bra. Är det ingen vits? Kan inte. Nej, jag kan hålla den här. Åh. Oh! Kan du sätta det här Robbie för man kan titta på det, slippa sitta så. Du kan titta i. Nej. Det kan bli lite jobbigt. Jag ska gå in. Ah, shit, träningsverket. Ska du gå in? Ja, jag kommer snart. Jag ska vara trevlig inne. Efter pausen. Som att Robin har lite svårt att prata med andra nere i närheten. Det är ju bara någonting som jag har fått för mig, eller? Snacka en skit om mig. Man ser på er. Snacka om mig. Vill du ut Jessica, då ringer du 099 405 05. Vill du att Anna ska ut, då ringer du 099 405 06. Eller är det Tommy du vill ska lämna huset, så ringer du 099 405 18. Du kan även skicka ett sms med deltagarens nummer till 72500.
vad det känns som. Nej. Som att Robin har lite svårt att prata med andra nere i närheten. Det är bara någonting som jag har fått för mig, eller? Ja, det vet jag inte. Som jag har inte pratat med. Men jag har inte tänkt på det i alla fall. Men det är inte så du vet om han är någonstans och pratar med någon. Mm. Med någon. Och jag kom in i rummet. Det blir precis som att jag tar över hela samtalet varenda jävla gång och han liksom blir mer laid back och tyst och jag bara bla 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 bla. Men sen efteråt så förstår jag, eller jag kommer på mig själv att jag på något sätt kör över honom. Men det blir så automatiskt. Ja, men det kanske du ska tänka lite på. Att så gick han bli lei då. Ja. För att det, hvis han ikke sier fra, hvis det er tilfelle. Men det er jo ikke tilfelle hvis det er andre gutter ute. Da er det mye bøsere. Hva mener du? Altså han, det har jeg lagt merke til egentlig, tror jeg, når vi snakker om det nå. At hvis vi, la oss si vi to sitter ute, og for eksempel Rager hadde sittet ute, og Robin, da er han mye mer, da snakker han mer. Mm. Ja. Men kanskje hvis det er bare to jenter for eksempel, og han, ja. Du og meg da, og han sånn som nå, at han kanskje blir litt... Men akkurat det har jeg... Ikke tenkt på. Det er naturlig at du tenker mer på det enn hva jeg gjør, kanskje. Mm. Altså, det er ikke så. Han har liksom ikke svårt å si hva han tykker, og han har ikke svårt å si sin mening. Nei. Men det er ofte liksom at han er tyst når jeg kommer. Men har det vært sånn hele tiden? Det er sånn som du legger merke til mer enn meg, da? Jo, faktisk. Og jeg var... Orsaken till att jag har lagt märke till så mycket som jag gjort är för att jag själv har varit den som tyckte det var jobbigt. Nu ställer han sig där. Och om han blir sån som är för lätt, då vet, om jag vill ha närhet, då får jag det. Om han närmar sig hela tiden. Då blir det jobbigt. Då blir jag mer så här. Och ju mer jag blir så här, ju mer vill ju personen våga komma. Det var akkurat det som skedde med Gabby och Samuel. Men der synes jeg han er ganske fin, fordi av og til så er han sånn, ikke nå, eller trekker seg litt unna. Altså, han er ikke stygg eller slem eller noe sånt, han bare... Nei, det tykker jeg ikke han er. Veldig, veldig pent, altså... Noe med så jævla skjønt, det er liksom... Jeg går faktisk og legger meg innan han. Ja, det har jeg sett. Det har jeg lagt merke til, selvfølgelig. Og går liksom og legger meg, og så tender jeg lampen, og sen, så nå har jeg börjat om. Og jeg har lest Bibelen fra början nu igjen. Har du det? Ja. Så nu Og nå er jeg råleser den, altså, nå virkelig grundligt. Och nu har jag kommit in i det, du vet. För första Moseböckerna, det berättar sig liksom om vissa olikas liv. Och jag tycker det är så jävla intressant. För de beskriver klädnader, de beskriver liksom naturen. Och då blir jag målar upp såna bilder och jag blir så här inne i boken. Så vad det är för bok spelar ingen roll, men nu läser jag Bibeln. Så kommer han och ligger så här, vet du. Det bara han ligger där, tills jag har läst glatt. Snackar ni skit om mig? För man ser på mig, snackar om mig. Så här. Vi snackar inte. Så här, vad var det så här? Ja, men så. Okej. Hej! Samuel och alldeles uppe där. Vem vet vad som sker utanför huset? Åh, shit! Vem vet? Vi kanske till och med kommer att bli bjudna på en eller annan fest. Då gäller det att ni... kan hantera detta med finess. Därför börjar ni nu i kändisskolan. Nej, shit vad roligt! Gå nu genast i samlad trupp in i X-rum, som denna vecka är ert klassrum. I slutet av veckan... Vänta! I slutet av veckan har ni examen på era kunskaper. Men var dag efter era lektioner så kommer ni att få en hemläxa. Ni kommer att få betyg och hur ni har utfört läxan. Betygen är oerhört viktiga. I slutet av veckan kommer en person att utses till student of the year. Eller student då. Sorry. Detta är en titel att sträva efter då detta innebär immunitet. Lycka till rektorn. Alltså är det regler. Nu ska vi gå i skolan! Jag ska sitta lite hit. Pang. Jag tänkte jag börjar berätta lite grann vad jag gör. Jag är kändisreporter. Jobbar med kända människor i olika situationer. Har jobbat på Svensk Damtidning, Hänt Extra, Se och Hör. Känner till de här tidningarna? Aftonbladet, Svensk Damtidning och
Nu är jag på TV4, där jag är kändisreporter. Det här är kanal 5. Vad sa du? Det här är kanal 5. Ja, jag vet, jag har kommit lite fel. Vi har ju olika kändisar. Och kändisar är, kan man säga, både Norge och kungliga. Mette Marit och kronprinsessan Victoria och prinsessan Madeleine och sådär. Och vad är en A-kändis då, tror ni? Vad är det som skiljer de här tre olika kategorierna? Har ni någon koll på det? Vad tror ni? Yes. De är kanske mer känt och kanske på en större orsak. Att de för exempel är prinsessa och inte har varit med bara på en dokusåpa liksom. Bra där. Bra där. Det har du rätt i. Det är det du övrig skiktet. B-kändisar då? Vad är det för något? Det är vi. Är det, du ser dig själv som en B-kändis? Typ nästan alla dokusåpa. Sådana här som vi är. De blir B och C-kändisar. Mm. A är liksom infödd. Ja, just det. Vad gör man då om man kommer ut, om ni kommer ut sådär och sen så kanske ni är lite kända. Ni kanske är längst ner här på skrapet. Ni är det som vi i pressen, vi brukar ju tycka det är lite roligt med det är skandaler och det är grejer fram och tillbaka. Vad gör man för att klättra upp då? Ännu mer skandaler. Ja, ännu mer skandaler. Det kan eller, man ju göra. Eller prestera något som faktiskt betyder något. Just det. Eller prestera något som verkligen betyder någonting och som gör att man klättrar upp på den här skalan. Alexandra Safi. Ja, just det. Hon blir grym för att hon har börjat starta kockprogram på TV och allting. Mm, mm. Så hon tycker jag har klättrat upp. Emma Andersson, ja. Man gör någonting. Det är en sak. Sen kan man göra någonting. Du var inne på han Runar. Vad gjorde han för att bli jättekänd? Gifte sig med Carola. Han gifte sig med Carola. Det är också ett sätt att klättra upp, va? Ja, man, så små. Mette Marit hade inte varit speciellt rolig att skriva om hon inte hade varit ihop med Håkon. Ja, Håkon. Håkon, ja. Nej, hon är inte något särskilt. Vad sa du? Nej, ursäkta. Nej. Det är typ, ja. Hur många kan tänka sig att bli kändisar då? En, absolut. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Du vill bli kändis? Mm. Och du vill bli kändis? Varför vill man bli kändis? Vad är det som gör? Vi vill synas och höras och stå i centrum. Synas och höras och stå i centrum, men det är en bra egenskap. Ja. Jag jobbar med musik på utsida liksom. Mm. Och om jag blir Big Brother Carina som en ny singer, eller om det blir Carina som en ny singer, då hoppas jag självklart på att det är positivt för min egen person. Mm. Och de yrkena jag har valt att jobba med, de är ju offentliga. Mm. Så det är ju någonting som är med eventuellt. Det är bra, då har du varit smart. Då, då använder ju du det här stora mediet till att ha det som en studsbrädare. Absolut. Fördelar med att vara kändis, vad tror ni, vad är det för fördelar egentligen? Gratis sprit. Gratis sprit. Gratis sprit, ja. Mer fördelar. Slippa stå i kö. Ja, just det. Kunna göra sin åsikt hörd, kanske. Ursäkta? Kunna göra sin åsikt hörd på ett tag. Just det. Skriva autografer. Skriva autografer kan man göra också, absolut. Tjäna pengar. Tjäna pengar, jättebra. Nackdelarna då? Alltså grejen är det, när om man väl är känd och offentlig så kan man ju inte uppföra sig hur som helst för att det blir lätt och stora skandaler. Jag kan inte gå ut på puben och dra en flaska i en killes huvud längre. Vad händer då? Längre. Då blir det stora rubriker. Och... Då ringer jag, vet du. Då ringer jag och då är det inte roligt. Det är lite strunt. Ja, nyfiken är det strunt, ja. Pressen naturligtvis, tidningarna. Pressen. Här har vi lite olika grejer som är... Så att, ska man bli kändis så får man ju ta fördelarna. Man får ta den gratis spriten, man får ta nackdelarna. Har vi några frågor nu när det gäller det här med kändisar och kändisjournalistik och sådär? Jag har lurt om du kan gå igen med A, B och C-kändisar igen, för jag förstod inte helt när du tog svenska kändisar som inte är kändisar. A-kändisar, Mette Marit. Mm. Mette Marit var på C. Hon klättrar upp, hon pippar med Håkon. Mm. Då blir hon A. Mm. B-kändisar, Jan Teigen. Mm. Skulle väl vara en bra B-kändis. Är han B-kändis? Är han B? Ja, han är väl. Han kom sist i Melodifestivalen. Ja, och C-kändis skulle väl vara Sven och Höjby då? Men det är väl dokusåper, typ C eller? Ja, dokusåper börjar på C. Och sen kanske artister på B då? Och så kungahuset då? Ja, det är lite sådär. Okay. Carola är ju A, men hon är ju så stor va? Mm. Kan de, inga mer frågor? Nej. Då tar vi lite rast nu. Killa putta! Ska du bli känd? Jag är känd. Hallå? Ciao, ciao! Jo, men alltså... Vad betyder ciao ciao, va? Vad sa du? Vad betyder ciao ciao? Ciao ciao! Hej då, ciao ciao!
Sån alltså, en av er, om Jessica blir kände för att hon pippar med mig. Mm. Ja. Jag blir så söt. Det nylla där blir inte känt av det. Inte fanns du. Okej, ta med dig det. Du kan, jag kan se det sån. För vi inte blir romisar. Alltså, Jan Teigen är en B-kändis. Det är du C, och det är inte det. Nej. Ja, jag trodde, för han är ju relativt profilerad. Han är Mr. Grand Prix. Ja. Då kommer jag ändå frågan av vad jag ser känner. A, kungligheter, V, artister, C, dockersång och känner. Ja, typ. I stora drag. Men Linda Rosing, vad du sa? Mm. Var hon med i Big Brother eller? Mm. Okej. Okay. Vem är som en B-kändis i Sverige? Kanske folket som är med i Melodifestivalen? Efter pausen. Du skulle vara mycket snyggare om du tog bort alla dina de här långa polisongerna. Mm. Jag vet inte om det där är det. Nej, aldrig. Men jag hade glatt kört över med amerikanerna. Kul, roligt. Hej! Nalle Knutsson heter jag och jag ska vara er... Ja, vad säger man? Är chefslärare under den här veckan. Jag ska berätta lite grann vem som jag är. Tusen tack. Du kan få det här som min i alla fall. Jag är 63 år gammal. Och jag är väl mest känd för att ha haft 30 tjejer och 10 killar under 30-tal år. Och reser runt hela världen på alla kasinon och dansat och jag har sjungit i 45 minuter på alla kasinon världen över i princip. Och vi ska undervisa lite grann er och ni får ställa frågor i etikett och hur man beter sig och hur man uppför sig. Ja, om vi gör så här att någon av de här killarna som är duktiga på att vara bartender kommer fram och servera lite cider till oss allihopa och får vi se hur den killen bär sig åt. Ska jag börja? Ja, om du börjar. Börjar man med att visa upp flaskan? Är det någon som kan svara på hur man dricker champagne? Champagne ska vara mellan 8 och 12 grader varm när den serveras. Mm. Beroende på är du bartender? Man skulle kunna tro det. Du kan inte göra det. Hur dricker man överhuvudtaget när man dricker? Hur dricker man champagne? Vatten upp och resten. Ja, men hur? Hur? Läppjar man som på likör eller? Man tar stora rejäla klunkar. Så det... Ja. Jag kan bara förklara för er att om ni ska tillhöra eliten, alltså gräddan, den högre societén, då ska ni dricka champagne som ni dricker vatten. Men en sak, ni får aldrig någonsin som tjej och inte som kille heller bli berusad. Aldrig någonsin. Aldrig någonsin. Det är det sämsta beteende som då sjunker ni i allas ögon. Och är det så att någon till exempel är äldre än er själva. Om jag kommer in i ett rum och jag är 63 och ni är alla här ungefär 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25 år. Då ska ni visa att ni är tjejer som kan det här och killar som kan det här. Då reser man sig för äldre människor. Det gör man i bortre orienten och gör man i hela södra Europa. Och det är väldigt tjusigt när man är ung att man reser sig för äldre människor. Och samma sak om det kommer in en tjej i rummet till exempel, eller var den damen ska sitta, så sätter man sig inte som kille före det att tjejen har satt sig. Och lika så är det så att om det är en tjej som reser sig och går på toaletten, då reser sig samtliga killar av artighet. Och då sätter sig alla damerna nu och killarna står kvar. Varsågod och sitt. Just det, nu har damerna satt sig. Då får ni sätta er. Just precis. Och så reser sig damerna igen. Och killarna reser sig direkt.
Just precis. Och så tjejerna sätter sig. Och så har sätter sig killarna också. Och så helt plötsligt så, du heter Jessica, står det där. Kan du resa på dig? Nu ska hon gå på toaletten. Just precis. Ja, så där. Och så går du ut bort till dörren där borta. Så. Och nu sätter sig killarna igen. Och så kommer du tillbaka, Jessica. Sätter. Och nu reser ni igen. Just precis. Och så sätter ni och ni sätter. Så där. Och så går nästa på toaletten. Varsågod. Så ja. Mm. Och så kommer du tillbaka. Nu sätter ni er. Och så kommer hon tillbaka. Då reser ni igen. Just precis. Så där. Och nu kan ni sätta er. Mm. Det här med huvudbonad, hör ni. Jag ser att ni är många som har väldigt mycket. Det där får du heller inte göra. Det är mycket oartigt. Det gör man bara på toaletten. Man kammar sig bara på toaletten när man är ensam. Det är en förolämpning för damerna att man kammar sig i. Det är samma sak med flickor. Man makear sig inte. Man kammar sig inte inför andra människor. Det gör man på toaletten och när man skär. Ni ska vara välmakeade och snygga i håret. Och så ända fram till dess att ni är 40 så är ni så, ursäkta, jävla snygga. Och ni också, killar. Framhäv ert liksom utseende. Och det är samma sak det här med hår. Du skulle vara mycket snyggare om du tog bort alla dina, de här långa polisongerna. Hur går det? Och lät frisyren trilla ner istället för den här. Du har en sån här skittuff frisyr. Du ser helt okej ut där. Det här också, du ska ha lite längre hår tycker jag. Du är bra som du är så här. Du ska ju släppa på dina flätor tycker jag. Eller veva upp dem någonstans, va? Det är söta allihopa tycker jag. När ni talar med pressen. Så upplys dem så lite som möjligt om ert privatliv. För i Sverige så är det enda de är intresserade av det vem ni hoppar i säng med, vem ni lever med. Och det är ert eget liv. Har ni inte det livet för er själva, då har ni inget liv. Och då så säger vi så här, tack ska ni ha. Och så ses vi imorgon. Tack så mycket. Tack. Tack. Vad är det för en homo? Du blir nästan förbannad. Vad? Vad är det för en idiot? Jag trodde Sverige hade, jag visste Sverige hade ett par idioter, men inte. Och i svarte, vad är det för något? Jag vet inte. Ni vill inte bli kändisar. Tro heller. Så var det sängen i alla fall. Jag går ut. Någon pissar mig i öra. Alltså det kommer aldrig hända att jag kommer på en sån där middag där jag behöver bete mig sådär. Så det är... Tragisk människa alltså. Fy i heite fitti. Vad kul det är. Åh, fjärna polisongen, har han etig han där? Åh, han. Vilken person, åh, han är... Vilken sinne sko ska han stå i och säga sådana? Han står ut som en kärring, ja. Jag vet att... Gammel det der her, jeg. Nei, aldri. Men jeg hadde glatt kjørt over den med amerikanerne, hadde jeg sett. Det hadde ikke vært noen problem. Ja. For han, det der er... Lykke bra. Nå, kolla det her! Det blir rolig, rolig, rolig. Hva er han kjent som i Sverige, liksom? Idiot. Jeg har ikke noen. Jessica, hva er han kjent som i Sverige, liksom? Hva er han? Jeg vet ikke. For meg er han noen kjendis, egentlig. Nei, dæven, hadde jeg dratt, tenk deg det, hvis jeg hadde åkt dit til sværfar i den dressen der. Kjæringen hadde blitt av i Sverige, jo. Men, er det hjemme, hans vardagskläder? Ja, han går for det. Hvis man, hva var det, gamle mennesker, da skulle man ikke sette seg for dem å sette seg. Men når man er tjej, da skal alle killene rese når du går frem og tilbake fra bordet. Mm. Men da var det visst med et gamle menneske. Og kommer inn gamle mennesker i rommet, da skal man også stelle seg. Ja, rese opp. Herregud, jag blir aldrig en sån tror jag, men jag kan ju försöka. Och aldrig bli berusad. Och aldrig hungla och pussas. Och aldrig pussas och hungla offentligt. Ja, det är kört. Det är fan det enda jag gör. Det är lite roligare här. Alltså Linn, det här är såna människor man ser jävligt ofta. Typ. Vi ser dem hela tiden ute. Jag har varit ute med en av dem. Sån som han? Båda de här två. Båda de två är såna som är i Stockholm ute. Det här är såna människor du skrattar åt när du är ute. Och så kommer de hit och ska vara så seriösa. Det blir helt dumt.
Det är typ som att du vet killen i klassen som du alltid spottade och slog på när du var liten. Fast det blir ju faktiskt lite problem om alla inte tar det seriöst, för då får vi inte... Jag vet det. Nej, då får vi ingen makeover. Nej, men jag tar det seriöst. Och jag vill ha belöningen. Så som vi gjorde nu. Jag syns vi tar det seriöst. Ja, det har gått bra idag tycker jag. Nej, nej. Nej, men om vi ska äta så där fint och duka så kommer inte Ragge vilja göra det. Mm. Okej. Okay. Jag är lite imponerad av han Nalle. Jag måste säga det. Han är som så himla... Hur fan kan man ha sån... status på något sätt? Alltså, ja. Men vad har han känt för egentligen? Och så att han ligger med 30 stycken? Han har fått runt med någon show och grejer. Men vad sa han? Jag var sent för att han är läge med 30 tjejer och 10 pojkar. Nej, han har haft hand om 30 tjejer. Ett gäng som far runt. Det var oh. Ja. Han är liksom en showartist. 30 tjejer och 10 pojkar. Men det har varit mycket skandal runt han också. Alltså, vad har han gjort det? Men det är bara för han är som han är. Det är därför. Han är konstig. Han är extremt speciell. Ja, väldigt speciell. Extremt konstig. Dricka örker och gå dit imorgon. Nej, sluta nu! Han ska örka och gå dit efter det. Det är bara kändispis, ja. Ska du lära om detta där efter det? Ja, men uansett så är det bara en ting att göra, då. Alltså, det är ingenting som händer där ute. Nej. Nej, fan, det bestämmer man själv. Jag ska ju i fabriken åt det. Det kommer aldrig någon. Ja, det bestämmer man själv när man kommer ut. Vad fan ska vi? Ja, okej, okay, kanske blir som Karina säger, kanske Rickard, ett par månader. Det blir inte så där. Ja, det som man säger, det var ett par månader, och efter ett par månader så är du glömt, akkurat, liksom. Då är det bara att bevara den jobben du har. Ja, men vad? Alltså, jag menar, vadå? Vad gör man? Okej, vad gör man när man kommer ut? Ja, det blir precis som man gör precis som man vill liksom. Ja, men det låter som att vi ska få så mycket erbjudande. Vad då för jävla erbjudande? Ja, det är suga kuken. Jag har gått och hört i 3 månader nu. Men poängen att det går fort över oss. Jag tror inte det startar en gång. Vilket? Det har varit för många såna alltså serier. Alltså att man kanske är kändisskapet här som blir så stort ska. Kanske blir bjuden på en grogg på krogen. Ja. Då blir jag fan glad. Då är jag också glad. Gratis sprit, är jag nöjd. Ja. Som dere ser så er dyret utstyrt i sittende sort skinn og deler av kroppen som tiltrekker seg solens varme lettere og gjør at han ikke trenger så mye fett på kroppen som visse andre medmennesker gjør. Får jeg gjøre en gang da? Hva? Får prøve en gang da? Skal du kjøre? 15... 5... Jeg så jo prøvd å lure den inn i 20 der. Som jag försöker lura in andra saker i andra håll. Herregud! Han går nå bort och tar snart på henne. Om han inte gör det ville det vara förbausen. Det var en unnamanöver. För att locka kvinnan till sig. Och det ser ut som det fungerar. Oj, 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 oj. Nej. Detta är spännande. Du verkar vara tjafs. Detta är spännande. Nu blir hunden förvirrad och börjar gå i ring. Du vet ikke hvor hun skal gjøre til seg. Er hun ikke tiltrekkende nok, tror jeg? Ja. Naturen gjør det på det underligste sett. Oi, oi, oi. Ja, ja. Men da får vi prøve med neste Hanne, Karina. Karina, neste Hanne, bor da i Kristiansand og heter Julius. Tykker konstig. Mange er konstig, da. Hæ? Tykker mange som er konstig, da. Ja. Eller som är liksom så här. Det är därför jag tror att det är någon mer. Att jag drömde något som jag aldrig drömt förut. Jag drömde det var frid på jord och alla krig var slut. Big Brother imorgon. Och sen din förlovningsring. Den ska du gärna alltså då ta en säkerhetsnål och så sätta den innan det här. Man visar nämligen aldrig att man är gift eller förlovad annat än om du är bjuden med din moitié. Vill du ut Jessica, då ringer du 099 405 05. Vill du att Anna ska ut, då ringer du 099 405 06. Eller är det Tommy du vill ska lämna huset, så ringer du 099 405 18. Du kan även skicka ett sms med deltagarens nummer till 72500. Det blir mer vett och etikett imorgon med Nalle Knutsson. Kvällen, den fortsätter med Gilmore Girls.